fest. Jag dansar till disco, jag dammar honom bäst. Och checkar där i byn, där inte härifrån. Där gränser inte över, en jävla time of food. Man ser väl med mig, gränser inte över. Vid grövorna, han lägger sig ner. Och jag ställer till Gud han ber. Och jag lärde sig att jag kunde kunna. Men tacka sig till mamma syna. Kom och Tvøroyri. La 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 la. La la la. La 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 la. Och säger så smärt gåva mamma. Och alla mina vill främma. Där vill jag inte vilja känna. Paula Thomsen. Där säger jag aj, där säger jag aj. Där säger jag nej, där säger jag nej. Där är löjen, löjen. Och gåva mamma sina. Vina är vita, vita. Och tals som en halvväg alla mina skaller. Tajta det ju gott att det och rinche, rinche. Man ser det en bred och skulle. Och råd i hast och öle. I halvväg och i havet i havna näver. Jag skårar kaui, där är i gläver. Siktar tasse, tasse. Och gåa mamma si mig. Väldigt galen vi mig. I vita, vita. Nu droger en lunch, ej haft året. Sätt din mamma se, mi och din borg. Och hon säger vad vet du som alltid vi har byggt? Han är inte till rätt kape. Ska du vita? Du gör inte laxor i sjuk. Du näkta i pappa. När du inte öjna om min appa. Det du gläver. Emma hesse bojen är bära. Och tro måste inte tjädervera. Pauli ser
som bryr er så grøn. Og i synden har et menneske så langt, som kan drive ut i sted. Kasta det over. Kom en tid under grøn nummer tæder, så gælder vi der kød, her tyder vi. Tusen fyrfall. Vi Akkurat som et trebjus nå fyrtid, kom on! Sånn. Akkurat. Ja, kom. Akkurat. Kom her, vet du, kom. Vit vilja. What's going on? Let's let it go crazy. Spirit, kvad op. Vit vilja orka til dødja. Vit vilja liva, vi alla tøj. Vit vilja liva, om vi dødja. Så Tusen fyrfall, takk!